Nu ska vi prata om funktioner. Men då måste du först ta reda på vad är en funktion. Då ska vi ta reda på, ja, vi tar ett exempel. Se att man går på en mataffär och köper frukt. Den frukten kostar 15 kronor per kilo. Och vad innebär det då? Jo, det innebär att kostnaden för frukten är en funktion av antalet kilogram man köper. Så här har vi nu ordet funktion. Men vad innebär det här då? Jo, det innebär att kostnaden för frukten beror av antalet kilogram man köper. Och då får man en funktion. Och en funktion kan beskrivas på olika sätt. Dels kan en funktion beskrivas med ord. Och vad är det här fallet då? Jo, multiplicera antalet kilogram med kilopriset för att få reda på kostnaden. Då har du beskrivit då att för att få reda på hur mycket ett visst antal kilo frukt kostar så måste du multiplicera antalet kilo vi köper med kilopriset. Och här har vi kilopriset. Då får man reda på kostnaden. Då har du beskrivit hur kostnaden beror av antalet kilogram. Och hur man kan beräkna den kostnaden med ord. Men det finns flera sätt. Man kan även beskriva det i form av en värdetabell. Och då kommer vi införa variabler. Dels x som är då antalet kilogram man köper. Och sen har vi f som då är kostnaden för den frukt man köper. Så vi tar ett exempel. Om man köper 0 kilo frukt. Ja, då borde det kosta 0 kronor. Hur mycket kostar man att köpa 1 kilo frukt? Ja, det kan vi kolla här. Multiplicera antalet kilogram med kilopriset för att få reda på kostnaden. Här är antalet kilogram. Här är kilopriset. Då tar vi 1 multiplicerat med 15. Ja, det är 15. Alltså är kostnaden 15 kronor för att köpa 1 kilo. Vad kostar det på 2 kilo? Ta antalet kilogram multiplicerat med kilopriset. 2 multiplicerat med 15 är 30. Alltså kostar det 30 kronor att köpa 2 kilo. Vad kostar det att köpa 3 kilo? Ja, 45 eftersom 3 multiplicerat med 15 är 45. Vad kostar det att köpa 4 kilo? Det kostar 60 kronor eftersom 4 multiplicerat med 15 är 60. Och vi kan ta till exempel 5 kilo. Vad kostar det? Jo, det kostar 75 kronor. Eftersom 5 multiplicerat med 15 är 75. Så har vi gjort en värdetabell. Det har vi gjort. För olika kilogram har vi då sett ut vad kostnaden är. Så den här värdetabellen visar kostnaden f. Den här raden. Som en funktion av antalet kilogram. X. Den här raden. Så det innebär att väljer vi ett visst värde på x, ja, då får vi ett visst värde på f, det vill säga kostnaden. Så nu har vi då även en värdetabell som beskriver hur kostnaden varierar beroende på hur många kilogram man köper. Nu har vi sett två sätt man kan beskriva en funktion på. Nu ska vi ta det tredje. Och det är att man har ett funktionsuttryck. Vad innebär det här då? Jo, se att vi har kommit fram till att kostnaden för frukten, det vill säga kostnaden f för frukten, är beroende av antalet kilogram x som man köper. Och då har vi redan kommit fram till tidigare att om man säger det med ord så kan man multiplicera antalet kilogram med kilopriset för att få reda på kostnaden. Det ska vi använda oss av nu genom att kostnaden är f. Kostnaden beror av antalet kilo, så därför skriver jag f av x. Här är f av x, inte f multiplicerat med x. Utan det här är f av x, vilket då innebär att x är antalet kilo man köper. Kostnaden beror på antalet kilo man köper. Och hur beror den på? Jo, kilopriset multiplicerat med antalet kilo. Nu har vi tecknat ett funktionsuttryck. Och säg då att man köper 1 kilo frukt. Det vill säga i det här fallet antal kilo x är
1. Det innebär att det här x:et ska bytas ut mot en etta för att få reda på vad kostnaden är när jag köper 1 kilo frukt. Så tar vi f av 1 är lika med 15 multiplicerat med x. Ja, men nu har vi satt x till 1. Och så får man räkna ut det här och det blir då 15 multiplicerat med 1 är 15. Det vill säga 15 kronor. Men man kan variera x. Man kan ta ett annat värde på x. Säg att man köper 4 kilo. Ja, då sätter vi att x är lika med 4. Det innebär att det här x:et är nu 4. Och det är lika med 15 multiplicerat med 4. Så måste jag byta ut det här x:et mot 4. Och det här är då 60. Det innebär att 4 kilo kostar 60 kronor. Så här ser vi då att kostnaden varierar beroende på hur många kilo man köper. Och precis de här värdena har vi då även sett i vår värdetabell. Köper man 1 kilo kostar 15 kronor. 1 kilo 15 kronor. 4 kilo 60 kronor. 4 kilo 60 kronor. Det är bara ett annat sätt att beskriva en funktion. Men man behöver nödvändigtvis inte köpa hela kilon. Man kan köpa exempelvis ett halvt kilo frukt. Och det innebär att nu x är 0,5. Och det fungerar lika bra. Vi byter ut x mot 0,5. Och det innebär att vi får sätta in 0,5 istället för x här. För 15 multiplicerat med 0,5. Vilket är lika med 7,5. Det innebär att ett halvt kilo kostar 7 kronor och 50 öre. Så nu har vi även ett annat sätt att beskriva funktion. Det är mer bara ett funktionsuttryck. Nu ska vi se på en sista variant hur man kan beskriva en funktion. Och då med hjälp av en graf. Och en graf innebär att det består av en x-axel och en y-axel. I det här fallet låter vi antalet kilogram vara på x-axeln och antalet kronor, det vill säga kostnaden, på y-axeln. Men hur gör man en graf? Jo, det man kan göra är att man kan använda sig av sin värdetabell om man har konstruerat en sån. Eftersom på den här axeln har vi antalet kilogram, här har vi antalet kronor. Det innebär att om vi börjar på 0, köper man 0 kilo frukt, då kostar det 0 kronor. Det motsvaras av en punkt. Köper man 1 kilo frukt, kostar det 15 kronor. Det motsvaras av också en punkt. Samma sak som 2 kilo, köper man det, då kostar det 30 kronor. Också en punkt. Samma sak med 3 kilo, kostar 45 kronor, motsvarar en punkt. Och sen är det samma sak med 4 och 5 kilo. Och sen kan man givetvis fortsätta den här grafen. Och det man gör nu är att man kan dra en linje mellan de här. Eftersom kilopriset är samma. Då kommer vi få en så kallad rät linje. Så här har vi nu en graf. Och den här grafen är då f av x är lika med 15x. Det vill säga det funktionsuttrycket vi kommit fram till tidigare. Så det innebär att har man en graf, då kan man då välja precis vilket x-värde man vill och kolla vad blir motsvarande y-värde. Vilket i det här fallet y-värdet är kostnaden. Så man kan skriva att y är lika med f av x. Så vi kollar här då. Då tar vi för x lika med 2. Då går vi upp på grafen. Hamnar där. Och sen så får vi gå och kolla vart hamnar på y-axeln. Och då hamnar vi på 30 kronor. Och det visste vi så tidigare. Köper man 2 kilo kostar det 30 kronor. Det här kan man då skriva att
Nu har vi satt x till 2. Det innebär att f av 2 är lika med 30. Eller så kan vi skriva när x är lika med 2, det vill säga x är lika med 2, så är y lika med 30. Och det innebär i det här fallet att köper man 2 kilo så kostar det 30 kronor eftersom den här y-axeln anger hur mycket det kostar. Så här har vi då ytterligare ett sätt att beskriva en funktion, och det är i form av en graf. Nu har vi sett 4 olika sätt som man kan beskriva en funktion på. Men vi har ännu inte definierat vad är en funktion. Så det ska vi göra nu. Vad är en funktion? En funktion är en regel som till varje tillåtet x-värde ger precis ett y-värde. Och jag markerar ett här eftersom det är viktigt. Det ska bara ge precis ett y-värde. Om det här stämmer, då är y en funktion av x. Det vill säga y beror av x. Ja, hur kan man ta reda på om någonting är en funktion? Vi tar ett exempel. Vi tar 2 stycken grafer. X-axel, y-axel. X-axel, y-axel. Nu ska vi då ta reda på vilken av graferna kan visa hur temperaturen y beror av tiden x. Så det innebär att y beror av x. Då ska y vara en funktion av x. Det innebär att till varje tillåtet x-värde ger precis ett y-värde. Ja, hur gör man då? Jo, man väljer ett x-värde. Exempelvis det där x-värdet. Och sen går jag då upp på grafen och ser vart har vi det x-värdet. Det är väl där. Och sen ser vi vad motsvarar det för y-värde. Och det motsvarar det här y-värdet. Och vi ser att det bara är precis ett y-värde. Vi kan ta ett annat x-värde. Vi kan ta det här x-värdet. Och så går vi upp på grafen. Vi hamnar i den punkten. Vad har vi för y-värde där? Då går vi över på y-axeln. Och så att vi bara får ett y-värde. Så här ser det ut som att här har vi då att y beror av x. Eftersom vi får precis ett y-värde för varje x-värde. Stämmer även för den här grafen. Vi kollar. Vi tar ett x-värde. Exempelvis det här. Och så tar vi och ser vart hamnar på grafen. Då hamnar vi där. Och kollar vart vi hamnar på y-axeln. Och då hamnar vi på ett y-värde här. Men då måste vi notera att vi kan ju gå vidare och fortsätta den här sträckade linjen och se att vi kommer även till en punkt på grafen här uppe. Och där motsvarar också ett y-värde. Så nu ser vi att nu har vi valt ett x-värde, men vi hamnar på 2 ställen på y-axeln. Och hur ska man då tolka det här? Jo, det innebär att här har vi en temperatur, här har vi en annan temperatur. Det innebär att vi har 2 olika temperaturer för samma tidpunkt. Kan man verkligen ha det? Man kan se det så här. Om man är i ett rum och ska mäta temperaturen där, kan man då få 2 stycken olika temperaturer? Nej, det kan man inte. Man får ju bara en temperatur. Så att det här är då ingen funktion y beror av x. Detta innebär att det endast graf 1 som beskriver att y är en funktion av x. Eftersom för varje x-värde får vi precis ett y-värde. Och då blir våra svar graf 1 med motiveringen att i graf 2 så får vi 2 stycken y-värden för ett x-värde. Och det går inte om y ska vara en funktion av x. Nu har vi tagit reda på vad en funktion är. Vi har sett olika sätt man kan beskriva den. Nu ska vi se hur man kan göra beräkningar med en funktion. Då ska jag ta exempel på när man har ett funktionsuttryck. Så
som då ser ut på följande sätt. Funktionen f av x är lika med 3 multiplicerat med x upphöjt till 3. Subtraherat med 7 multiplicerat med x subtraherat med 4 är given. Så här har vi ett funktionsuttryck givet. Det vi nu ska göra är att bestämma f av 1. Och vad innebär det? Jo, det innebär att det här är x-et. Sätter vi till 1. Vad blir det här uttrycket då? Vad får det här funktionsuttrycket för värde? Och det tar vi reda på då genom att vi skriver f av 1. Det vill säga byta ut x mot 1. Är lika med, och då måste vi byta ut alla x:en här mot det här x-värdet. Då får vi 3 multiplicerat med 1 upphöjt till 3. Så subtraherat med 7 multiplicerat med 1. Så subtraherat med 4. Jag skriver 1 innanför parentes här för att visa att det är just x vi har bytt ut mot 1. Sen får vi räkna ut det här då. Ja, då måste vi ta det här enligt prioriteringsreglerna. Så ser jag att vi först räknar ut den här potensen. 1 upphöjt till 3. Ja, det är 1. Så får 3 multiplicerat med 1. Och sen har vi då subtraktion 7 multiplicerat med 1. Ja, det är 7. Subtraherat med 4. 3 multiplicerat med 1 är 3. Subtraherat med 7. Subtraherat med 4. Och räkna ut det här så blir det här subtraherat med 8. Så om x är 1, då blir funktionsvärdet negativt 8. Men vi kan ta ett annat x-värde. Nu väljer vi att x-värdet är negativt 2. Och ska beräkna vad blir funktionsvärdet då. Det är att vi ska byta ut alla x mot negativt 2 i det här uttrycket. Så tar vi 3 multiplicerat med negativt 2 upphöjt till 3. Negativt 2 ska upphöjas med 3 eftersom det var x. Så tar vi 7 multiplicerat med negativt 2. Så tar vi 4. Och sen får vi räkna ut negativt 2 upphöjt till 3 är negativt 8. Då får vi 3 multiplicerat med negativt 8. Subtraherat med 7 multiplicerat med negativt 2. Och det blir ju då negativt 14. Och sen har vi subtraherat med 4. 3 multiplicerat med negativt 8. Negativt 24. Och sen kan vi subtrahera negativt 14. Subtraktion av ett negativt tal är samma sak som addition av dess motsatstal. Motsatstalet till negativt 14 är positivt 14. Subtraherat med 4. Och negativt 24 delat med 14 subtraherat med 4 är då negativt 14. Så det innebär att om vi låter x vara negativt 2, då blir funktionsvärdet negativt 14. Sen är det ju så att man behöver nödvändigtvis inte använda sig av tal. Man kan använda sig av, i det här fallet, ett uttryck mellan 2 multiplicerat med a istället för x. Så det innebär att x är nu lika med 2 multiplicerat med a. Och vi ska beräkna vad blir funktionsuttrycket då. Då är f av 2 multiplicerat med a. Det innebär att vi ska byta ut alla x mot 2 multiplicerat med a. Då har vi 3 multiplicerat med x upphöjt till 3. Det innebär alltså att vi har 2a upphöjt till 3. Och här är nog att vara en parentes eftersom det är den här produkten upphöjt till 3. Subtraherat med 7 multiplicerat med 2a. Subtraherat med 4. Och sen får vi då förenkla det här. Och här ser vi att vi har en produkt av en potens. Det innebär att vi låter exponenten verka på vardera faktor. Får vi 2 upphöjt till 3, det är 8. Multiplicerat med a upphöjt till 3, ja det är a upphöjt till 3. Subtraherat med, och så har vi 7 multiplicerat med 2a. Ja, det blir 14a. Subtraherat med 4. Kan vi förenkla lite, här har vi 3 multiplicerat med 8. Vi 24 multiplicerat med a upphöjt till 3, subtraherat med 14a, subtraherat med 4. Så här har vi då vårt uttryck när x är lika med 2a. Som vi ser så blir det inte ett tal eftersom vi har en bokstav a här.
Men det är samma princip om man har ett positivt tal, negativt tal eller om man har ett uttryck. Man byter ut x mot det som angivs i varje ställe där man har x. Så nu har jag sett exempel på hur man kan beräkna värdet av ett funktionsuttryck när uttrycket är givet. Men nu ska vi se när man har grafen given, det vill säga man vet inte uttrycket, men man vet hur grafen till en funktion ser ut. Och då ska vi bestämma vissa saker ur den här grafen. Och hur ser grafen ut då? Jo, den har vi här. Det är den som är den rödmarkerade här, vilket vi kan kalla för y är lika med f av x. Det innebär alltså att väljer vi ett värde på x, då får vi ett visst funktionsvärde. Det funktionsvärdet är y-värdet. För här har vi då x-axeln graderat 1, 2, 3, negativt 1, negativt 2, negativt 3. Och y-axeln positivt och negativt. Och det vi ska göra, vi ska bestämma hur grafen f av 2. Och hur bestämmer man det då? Jo, f av 2, det innebär att vi ska ta när x är 2 där. Vart är vi då på grafen? Jo, då får vi gå upp hit. Så att vi får gå den här sträckan upp från x-värdet så vi hamnar på grafen. Och sen får man då kolla f av 2, det innebär att vi ska kolla vart vi är på y-axeln. Och då får man gå in här och kolla på y-axeln. Vilket värde motsvarar det? Jo, det motsvarar värdet 4. Eller så kan man skriva att när x är lika med 2, där vi där. Ja, då är y lika med 4. Vi kan ta ett till exempel. Bestäm ur grafen f av 0. Det innebär att vi ska bestämma för vilket y-värde får vi när x-värde är 0 på grafen. För både x är 0, ja då är vi här i origo, x är 0, och så får vi kolla på vart är vi då på grafen. Ja, då måste vi gå hit, och där ser vi att där är y-värdet 6. Så när f av 0 är lika med 6, eller kan vi skriva när x är lika med 0, så är y lika med 6. Som y-värdet är ju då funktionsvärdet på grafen. Sen så kan vi ju skriva så här. Ta reda på f av 3. Ja, vad innebär det här då? Jo, vi ska ta reda på vilket funktionsvärde vi får för det funktionsvärdet som vi har när x är 3. Det innebär att vi måste först ta reda på vad betyder f av 3. Ja, det innebär att x är lika med 3. Vad vi får då för y-värde? X är 3. Vart hamnar vi då på grafen? Jo, då hamnar vi här. Och där är y lika med 0. Så det innebär att funktionsvärdet är 0 med f. När x är 3. Och vi kan byta ut det här värdet f av 3 mot 0. Så då får vi f av istället för f av 3. Det är ju lika med 0. Så f av 0. Och nu måste vi ta reda på vart det är på grafen. Och det har vi redan tagit reda på tidigare. Men vi kan göra det igen. Vi ska ta när x är 0. Vart hamnar då på grafen? Jo, vi hamnar på 6. Vilket innebär att f av 3 är lika med 6. Och det man gör är att man arbetar sig inifrån och ut. Först tar reda på vad det här funktionsvärdet är. För det blir då x-värdet som vi ska ta för den här funktionen. Sen finns det en till intressant sak vad gällande såna här grafer. Och det är ju den här punkten jag markerar här. Där vi skär x-axeln. Vi ser att vi gör det på två ställen. Det här har ett specifikt namn och det här kallas för nollställen. Det vill säga
där grafen skär x-axeln. Och då gäller att f av x är lika med 0. Det innebär att y-värdet är 0. Vad får man då för x-värde? Då har vi redan tagit fram vid ett tillfälle här. Vi ser att y-värde är 0, då är x-värde 3. Det kan man även hitta här också. Här är y-värde 0 och x-värde -2. Och det kallar jag alltså för nollställe. Det vill säga att grafen skär x-axeln.